Sierra Delta. Ubåten har oftast krockat med någonting. Ryssland är ute i Östersjön. Vi möter dem här ute varje dag. Ubåtsräddningsfarkost som kan gå ner och plocka upp till 35 personer från en ubåt som ligger på botten. Understatement of the year att det är en mardröm. Absolut, det är det. Där vill vi aldrig hamna. Frakturer, det är skallskador, det är skador på inre organ. Vi är ute i havet utanför Arendal i Norge där det pågår en stor NATO-övning. 70 meter under ytan. 72 timmar till deadline. Om inte räddningen kommer blir besättningen kvar på havets botten. Sverige deltar dels med ubåten Uppland och dels då HMS Belo som är ubåtsräddningsfartyg som vi ser liggandes här framför oss. Och bortanför där så ligger också ett turkiskt ubåtsräddningsfartyg som också ingår i den här övningen. Om vi tittar ut här nu, där är nu den på väg upp. Då den här som kallas för Urfen. Gula räddningsfarkosten har nu krokat i då Belos. Här under är då den del som man då dockar ihop. Då kan man öppna luckan mellan sig här och sen luckan till ubåten så att en besättning ska kunna föras upp då direkt in i den här räddningsfarkosten. I luften cirkulerar ett amerikanskt ubåtsjaktplan. Dolt under ytan är ubåten och dess topphemliga uppdrag. I havet har flera NATO-länder placerat fartyg. Övningen cirkulerar kring det ständiga hotet, Ryssland. Att bevaka det vi gör och ha lägesbild över sina vatten, så vi möter dem där ute varje dag. Incidenter? Nej, inte egentligen, men det är en intensiv spaning där ute och ju mer intensiv den blir, ju större risk finns det ju såklart för incident. Ni bevakar dem, de bevakar er? Precis, så är det. Exempelvis levererar en dykargrupp från specialförbanden på något ställe. Hur ofta gör ni det? Kan jag inte säga. Okay. Skarpa uppdrag menar jag. Det kan jag inte säga. Inte det. Jag tror vi avslutar här. Ja. Dockar vi på Urfen, öppnar luckorna så att ubåtspersonalen kan klättra ner i det röret genom den där korta sammanbindningstunneln och så hamnar de i det som vi kallar för sluss 3. Då har vi det som vi kallar för IVA-kammar. Nu tar man sig sammanhanget, går man in så här först. Ja. Någon allvarlig ubåtsolycka har inte hänt för svensk del i modern tid. Senast var på 40-talet när ubåten Ulven sprängdes och hela besättningen på 35 man omkom. Men det kan hända att ubåten krockar med något och besättningen behöver då tas upp för vård. I det här lilla utrymmet är man normalt inte längre än 3 dygn, men i vissa fall handlar det om uppemot 4 veckor. Det var ganska trist här inne då. Finns det någon radio eller någonting? Vad har man för underhållning här inne? Vi har gjort tester på våra tabeller och då satte vi en projektor vid en av de här luckorna. Ja. Så fick de ha ett lakan på andra sidan. Så då visar vi film för dem. Okej. Okay. Annars är det att läsa eller prata med någon, spela kort, spela jatsu. Toaletten? Toaletten ligger faktiskt där inne. Okej. Okay. Vill ni se den? Ja då, vi kan ta en titt. Så här har vi den förstklassiga då, toaletten här då. Just det, ja. Och så kan man duscha där inne också. Hjärtat av kammarsystemet. Det här är från vi sköter våra kammaroperationer. Allt i tryckkamrarna övervakas. Det handlar framförallt om att förhindra dykarsjuka genom att långsamt sänka trycket. Men minsta vardagsbestyr blir här en hel operation. Bara att gå på toaletten kräver ju 3 man och en kvart för att man ska få allting att fungera med kommunikation mellan utsidan och insidan och allt som måste göras på insidan. Jag var titta på toaletten här inne. Ja. Krävs det 3 personer? Nej, men det är så här, hemma när vi går på toaletten så är det en privat sak. Ja. Här måste vi ju öppna ventiler både på insidan och utsidan för att kunna få in vatten och få ut det som ska släppas ut på utsidan. Ja, just det. Så det är ju en helt annan värld. Hur gick det då för besättningen som i den här övningen var fast 70 meter ner i havets djup? Hallå.
Welcome to Sweden. Hello. Hello. Hello.